I fredags valde vi att åka ut alla äldreboende i Kalmar. Tillsammans med vår partner Kalmar Energi valde vi att åka ut med processbakelser. Dryga 450 stycken levererades. Och detta för att sprida lite julstämning i dessa tuffa tider. Och tack vare vår partner Kalmar Energi kunde vi genomföra detta. Och det mottogs fantastiskt bra.